Okay, nästa. En rektangulär oljemålning har Arjan 59 kvadrat decimeter och sidor enligt Gillian snittet. Vilka mått har målningen sidor? Vi tittar på sidor. Svaret är hela centimeter. Så, jag kan räkna här inne här. 59 kvadrat decimeter. Och vi har ju, det betyder så här. 59 multiplicerar med decimeter multiplicerar med decimeter. Det är ju kvadrat decimeter. Det betyder 59 multiplicerar med 10 centimeter multiplicerar med 10 centimeter. Därför att en decimeter är 10 centimeter. Så har vi 5900 kvadrat centimeter. Det är den som är area. Jag vill göra det direkt nu, därför vi måste svara i hela centimeter. Så det här är x, det här är 1,618 x enligt Gillian snittet. Så har vi 1,618 x multiplicerar med x är lika med 5900. Dividerar med 1,618. 1,618, så får vi x upphöjt till 2 är lika med 5900, dividerar med 1,618. Tar vi rutan ur till båda, så har vi x är lika med 50, rutan ur 5900, dividerat med 1,618. Så får vi 60, för den här sidan, den korta sidan, är det 60,4, men det är ju hela centimeter, så 60 centimeter och 1,618 x är lika med, det blir 1,618, så får vi 98 centimeter.